Vad tycker du om finalisterna? De är så sjukt inspirerande. Bara. Mm. Jag känner igen mig själv så många av dem. Ja, verkligen. Och typ, Oliver nu innan på minglet bara, ja, skolan är bra för vissa men det är inte så praktiskt, mest teoretiskt. Det var inte min grej. Såhär. Nej. Jag känner igen varje ord liksom. Det känns som att han beskriver mitt liv typ. Ja, men det är helt sjukt. De är så inspirerande och så smarta och så drivna och så mycket energi. Ja, det är liksom, det är så himla grymt det här med att man verkligen kan ge tillbaka.